Hallå, hallå! Det här var Nettan igen och Susie. Vi sänder från Hotell Höga Kusten. Vi ser ni den vackra High Coast Bridge, Höga Kustenbron här. Otroligt skönt i solen. Jättefin bro här. Mina hemtrakter. Där har vi ett litet vattenfall. Och så är det en lekpark för barna och en fin naturvandringsstig där uppe. Och här är det fina bodar där de säljer olika lokala produkter. Och här har de väldigt god mat. Bra service, goda efterrätter. Man kan köpa glass och dricka. Om ni åker vägarna förbi så är det nästan ett måste att stanna på det här vackra, ljuvliga stället, och bron är väldigt mäktig. Sen rekommenderar jag också att om man aldrig har varit här så behöver man inte bara åka förbi. Jag tycker att man bör åka hit och uppleva mina och många andras vackra hemtrakter och möta alla trevliga ångermanlänningar. Kolla in Skule, Slottsglasskrevan, Mannaminne, Kramfors, Härnösand, Sollefteå, Björkudden, Sandöbron, you name it. Och så säger vi hej hej! Tack för att ni tittade! Nu ska jag äta en god glass, en sån här som är både gluten- och mjölkfri och laktosfri. Yes! Ha det bra! Puss och kram! Woohoo!